Ja, du tittar på TV4 Nyheterna som befinner sig i Liljevalchs konsthall på Djurgården i Stockholm där vårsalongen öppnar imorgon, och det är ju ett av årets största begivenheter i konstvärlden. Det är där amatörer och etablerade konstnärer och den som vill får skicka in bidrag som man hoppas ska bli antagna. Och i år är det 137 konstnärer och 284 verk som visas här. Och det är verkligen en fröjd att gå runt här i salarna. Det finns väldigt mycket kreativitet och fantasi och allvar och skicklighet. Och här i denna sal står nu konsthallschefen själv, Mårten Kastenfors. Du har fastnat här framför några broderade skivomslag. Ja, det är svårt att inte göra det, för att det här är ju liksom min tonårsperiod när man köpte de här skivorna. Men det märkliga med dem här, det är ju att det är broderade skivomslag. Så att Clash till exempel där, det är liksom någon som har broderat det här. Då kan man ju tänka, hur lång tid har inte det tagit? Och så blir man lite förvånad, förvirrad och glad. Det är ju verkligen ingen brist på fantasi. Nej, alltså är det någonting som man ser på en vårsalong, det är att det händer ju mängder ute i slott och koja. Alltså folk har ju någon enorm vilja till att berätta olika saker på olika konstiga sätt. Alltså. Så att det är fantastiskt kreativitet helt enkelt. Och det tycker jag utmärker just vårsalongen. Mm. Och det här är ju så himla bra gjort. Nu ska vi se Eva Kitok. Eva Kitok har gjort den här. Jag menar, den här Doors har jag och London Calling med Clash. Och den hade du inte tyvärr. Den vill du ha. Pink Floyd-skivan. Den vill jag absolut ha. Jag tror kanske att den gömmer sig i någon gammal vinyllåda. Nej, men det är jätteroligt. Ska vi gå vidare här och titta? Det här är också lite speciellt. Det är en burka med ögon på. Det är en burka med ögon, och här det är ju en av, alltså det finns lite politiska kommentarer, men det här är ju typiskt en liten underförstådd politisk kommentar. En burka bara med ögon. Alltså hon ser ju ingenting bakom det där, och sen så är själva burkan i ögon istället. Vackert gjord alltså. Så att den står bra här inne. Mm. Men det, för jag vet att vissa år just här i vårsalongen har det varit mycket politik, men man ser inte så himla mycket av det. Nej, i år. Faktiskt inte. Det finns lite trådar så, men inte några stora politiska utspel, utan mera underförstått och lite finurligt. Va? Så att det, sen kan man ju säga att det är ett sånt här verk. Va? Ja, det här är ju fascinerande. Det är, vad ska man säga, en censurmaskin. Ja, alltså den är ju väldigt konstig. Då är det så att om man är en totalitär stat, va, och så har man någonting som man inte tycker om, då stoppar man ner den i den här maskinen, ett konstverk till exempel. Och sen kommer det ut aska här, och den där askan, den kan man då köpa, och så har man neutraliserat den farliga konsten. Va. Så att det här är ett objekt som har finurlig underton. Va. Det här handlar ju liksom om rädsla för det som är främmande och sånt. Och så har de gjort det här, va. Jättekonstigt också. Det vore ju verkligen förskräckligt om det här, det blir produktion av det här. För man kan ju tänka sig att många politiska ledare skulle nog vara sugen på. Du, de skulle bli väldigt glada om de hade en sån här. För att vad man än säger, konst har ju en otrolig sprängkraft fortfarande. Va? Trots att världen ser konstig ut, så om det är någonting med konst, då blir folk upprörda. Eller det väcker reaktioner. Så att den skulle nog tas emot med tacksamhet. Men jag tror inte den är till salu till en sån köpare, om man säger så. Vi hoppas att det här är den enda censurmaskinen vi någonsin kommer att få se. Så kan vi gå in här i nästa sal. Det är helt andra saker. Ja, här är det lite mörkare ton. Va? Här är lite mer lågmält. Alltså man försöker hänga utställningen så att det blir olika toner i varje sal. Så här kallar vi, man kan säga att det är lite ett religiöst rum nästan. Men jag tycker nästan att vi går vidare in längre bort här. För då finns det andra saker som kan värma hjärtat, så att säga. För nu kommer vi ut i ljuset igen. Ja, precis. Och jag tänkte på, kan man säga, det är mycket måleri här. Är det så att måleritrenden fortfarande håller i sig? Ja, alltså den är bestående. Vad som än händer så fortsätter folk att måla. Så att det brukar alltid vara majoritet med målare som är med.
I år är det lite extra mycket objekt och det kan bero på juryns sammansättning, att jag hade en skulptör med juryn. Dan Wolger. Precis, va. Och författaren Lena Andersson också, ska jag säga. Ja, just det måste man säga. Mm. Stram, sträng, intelligent, klok. Mm. Så att hon piggade upp juryn. Vi var tvungna att motivera allting så att hon skulle förstå liksom varför. Och ni har alltså, vad var det, 2800 verk? Ja, jag tror att vi har 2480 sökande och de söker ju med 5 verk var. Va? Så att det blir en mängd verk att titta på och de söker ju anonymt också. Så att det är en utmaning och så sitter vi under en vecka och tittar på det där. Alltså. Så att, men det är en ynnest faktiskt att se allt det som görs i Sverige och vara med om en sån process. Alltså. Sen är det ju kul för de som kommer med, men det är lika roligt att se de som inte kommer med faktiskt. Så vi kan titta, det här är lite roligt. Här är 2 jättegulliga små hundar. Det är en pumi och sen är det en terrier. Varför kom de med? Ja, men det är ju som du säger, va? De är ju så gulliga, de är ju så söta. Den där terriern står ju precis som en terrier ska göra med svansen rakt upp. Liksom. Och, det är så mycket terrier än där så att det är en jättebra skulptur helt enkelt. Alltså. Eller en liten skulptur. Och av samma konstnärin, nu ska vi se, Ann Fristedt. Hon har också gjort den här, tycker jag är rolig. För det här är ju liksom en kommentar till Rauschenbergs berömda get med bildäck monogram. Heter ja, just det. Moderna museet har ju den här i sin samling. Och då är det där bildäcket, det är runt geten. Va? Och nu har hon tagit loss då, så hon tycker att geten ska slippa det där bildäcket. Så det är också en sån här liten udda kommentar. Lite skojig, lite pigg. Alltså. Mm. Annars om man är inne i den här skulpturgenren som är lite märklig, så har vi ju ett gäng här. Som... Här är det då tyska filosofer som står och håller i katt. Och det är ju ett jättekonstigt verk. Va? Då undrar man, vem har gjort det här och varför? Va? Men just sådana frågor kan göra att det kommer med på vårsalongen eftersom det är så udda. Liksom. Och vem har gjort den då? Så då måste vi ju tala om. Måste vi kolla. Gabriel Jonsson. Gabriel Jonsson är uppenbarligen intresserad av tyska filosofer och katter. Så att, men så den står bra där. Va? Men annars så är det ju som du ser, det är ju mycket måleri i alla dess genrer. Det kan vara föreställande eller som det här. Det är ju liksom ett undervattenslandskap kan jag ana. Ganska skönt, fint i färg och så. Alltså. Av någon som heter Christer Svanberg heter han. Så att det, ja. Och här har vi också lite udda. Vi har en apparat här. Den är väldigt vacker. Ja, den är väldigt vacker. Det här är ju något så märkligt som en kaffekokare och hembränningsapparat i ett. Det är ju jättekonstigt. Och just den här är ju också fin för att det är lite glaskonst i det här. Va? Det är inte bara liksom en maskin utan det är någon som kan det här med glas också och se till att den blir bra. Så att den är udda. Men annars har du en fin... granoljan. Ja, du har en bra målning här. Och det är en kille som har gjort en gran. Och att måla en gran på det där sättet, det är inte helt lätt alltså, att få till just den här skogskänslan. Få oss alla att se våran egen skog kan man säga. Så att den pryder sin plats här på vårsalongen. Vad säger du om nivån på konstnärskap? Vissa år har det varit kritik för att det har varit lite låg nivå. Vad säger du om årets verk? Jag tycker att det här är faktiskt väldigt bra i år. Alltså att det är en hög kvalitet helt enkelt. Det finns mycket, mycket bra verk och så finns det lite udda verk också. Men sammantaget så är det liksom en av de bättre vårsalongerna som jag har jobbat med. Alltså. Och det beror mycket på juryn, alltså att juryn har en förmåga att hitta det som är bra. Alltså. Ja. Djur, kan man säga att årets tema är lite djur. Här har vi Rolf. Märkligt nog, alltså, djur går alltid hem. Alltså. Och det här är ju då en hund som heter Rolf och som är gjord i strumpbyxor. Och den är ju fantastisk. Alltså. Den är ju så tokig så att hälften kunde vara nog.
Men just den här hunden, den väcker känslor. Den tror jag kommer bli älskad på vårsalagen. Vem vill inte ha en Rolf hemma? Han är jättegullig, och just de här vädjande blåa ögonen kan man ju inte motstå. Men sen är det är ju 12 salar, va? Vi går ju några här nu, och här ser man ju just hur vi växlar mellan olika tempo också. Vill du titta på den där? Ja, men då tänker man, så då kommer man in här och så tänker man, varför står en gräsklippare här mitt i salongen? Och sen när man går nära, då märker man att det här är en väldigt märklig klipp. Då får det sin förklaring, för att den här är nämligen gjord med glasspinnar. Och då tänker man precis som du tänker, men varför gör man en gräsklippare med glasspinnar? Det är konstigt alltså. Bara idén att få för sig något så tokigt, va? Och sen blir det bra liksom. Så att jag gillar den här glasgräsklipparen av märket Klippo dessutom. Ja visst, man har ju haft en sån hemma. Nu ska vi se, Sebastian Wallander är det som har gjort den här. Men jag tänkte så här, när ni såg då den här på bild, Sebastian hade skickat in det här bidraget, vad tänkte ni då, att varför är det en gräsklippare? Eller vad, förstod ni att det var glasspinnar? Jag tror att när vi såg den här på bild, va, så tänker man så här, men hur är den gjord? Va? Och då så får vi veta att den är gjord med glasspinnar. Då reagerar juryn, va? För att om det här hade bara varit en vanlig gräsklippare, då hade den inte kommit med. Men just med den där tilläggsinformationen då, hur den är gjord, då så kommer man igång. Alltså. Mm. Så att framför glasklippare. Mm. Jag tänkte på de här två fartygen här. De känner jag igen från tidigare salonger. Alltså... Han har varit med 2 gånger tidigare, och hans specialitet är att måla containerfartyg. Och då åker han varje år ner med sin fru till Kielkanalen. Och så sätter han henne på en polle, och sen så står han och målar containerbåtar dag ut och dag in. Va? Och sen så får han vara med på vårsalongen med sina containerbåtar. Och de här är väldigt populära. Alltså. Och i år har han kommit med 2, för att just de här i färgskala bryter lite mot det han har gjort tidigare. Så vi ser en utveckling också. Så att så är det. Då ska vi se... Sten Yngve, jag har så dålig syns. Sten Yngve Johansson. Ja, just det. Sten Yngve Johansson. Ja. Bosatt i Helsingborg tror jag för övrigt. Så att framför honom. Ja. Men du, jag tänkte på det. Alla verk här på salongen är ju till salu. Ja, så är det. Är försäljningen god, eller hur brukar det vara? Ja, alltså vi brukar sälja bra, och det är ett väldigt intresse. Folk brukar köa här. Vi öppnar ju imorgon 1:00. Va? Och då köar folk, och sen så springer de in och så tar de en nummerlapp, och sen börjar försäljningen 1:30. Och sen brukar vi sälja nästan hälften av utställningen. Alltså. Så att, och det är kul för dem som är med. Va? Så att... inte bara besedda av 80 000 besökare, utan även inköpta. Alltså. Så att alla är nöjda. Ja. Jag är nöjd. Jag förstår det. Nu ska vi gå lite vidare här. Den här salen har lite... Det är inte helt så här harmoniska verk här. Men, och jag vet ju då att du har en förbläs för grisar. Och det här är då en av årets gris. Ja, det började egentligen som ett skämt, va? Att jag ömmade för en gris för några år sedan och fick med den på en vårsalong. Och nu är det så att varje år så måste det finnas med en gris, annars blir jag ledsen. Så att det här är årets gris, och den är ju ganska vedervärdig, men lite söt också. Mamma med små griskultingar som är ganska utmattad, tror jag. Men årets gris ser du framför dig alltså. Men det är ju, vet du historien bakom det här verket? Jag har ingen aning alltså. Jag vet inte alls hur han är, eller hon. Ska vi se vad han, måste kolla vad han heter. Mattias Lyngman. För det är ju som en människa. Man inte ha i sovrummet. Nej, den skulle jag kanske undvika i sovrummet. Alltså. Den får sitta i salongen. På hedersplats, i soffan. Vi hinner med att kika in i den här stora salen också. För att då är det ju också lite roligt med det här verket på golvet här, som man undrar på håll, vad är det här? Och sen när man kommer nära så ser man... Ja, det här är faktiskt ett av de främsta verken på vårsalongen. Det här är gjort av B.S. Enfeldt, som är
vanligtvis känd, mer känd kanske som modedesigner. Hon gjorde ju kulturministerns klänning på Nobelfesten till exempel. Den här med vikta, en vik polerad, den var fantastisk. Den var fantastisk. Och här istället så har hon jobbat med små barn, små bebisar som hon har lagt på marken eller på en platta så här. Och då får man lite känslan att det här är alltså lite obehagligt, att det är man ska säga barn som har flutit i land från Medelhavet. Va? Så att det finns ett allvar i det här verket som gör det lite, ja, gör det ännu bättre skulle jag vilja säga. Mm. Så att det är absolut ett av de främsta på årets vårsalong. Mm. Och jättekul för oss att Bea söker till vårsalongen, för hon är ju då superkändis. Mm. Och så ändå väljer hon att söka till vårsalongen. Men du, när för alla söker ju anonymt. Ja. Men när ni såg det här? Det är klart att jag som är i branschen, jag känner ju igen språket. Va? Så jag vet ju att det är Bea som har gjort det. Så att men å andra sidan, jag känner ju igen nästan 90% av det som söker. Eftersom jag har suttit i juryn så länge, så är det rätt välbekanta ansökningar. Alltså. Så att så är det. Ska du se den yngsta också bara? Ja, den yngsta. Ja, det här. Hon är bara 19 år, va, som har gjort de här kolteckningarna med blyerts. Och då måste man säga att om man är 19 år och gör sådana här, då är man nog rätt begåvad. Alltså. Verkligen. Så att det är vår yngsta. Ja, och vad heter hon, ska vi se? Ja, det måste vi titta på. Marielle Götberg heter hon. Ja. Ja. Det är fantastiskt skickligt. Ja, det är väldigt skickligt alltså. Så att, sånt är kul. Och just det här pendangen då, mellan Bea, superkändisen, och en 19-åring. Mm. Det är vårsalongen i ett nötskal alltså. Jag tänkte, vi måste sluta på ett av mina favoritverk. Vi slinker in här i nästa sal. För att jag gillar ju det här. Eller antingen att det ska vara det här liksom en smäll i magen. Men jag gillar ju egentligen humorn. Du gillar humorn. Ja, och då tycker jag att vi slutar med den här kanotbärarna. Ja, den är ju så kär, va. Det är ju tre stycken tokiga små gestalter som bär en kanot. Och de är ju liksom konstiga i allt, i form och kroppar och sådär. Men det är som små, vad kan det vara? Små mystiska väsen från Mumindalen som har gett sig ut på spaning efter något större. Alltså. Så att det är en bra avrundning måste jag säga. Ja. Som sagt, det finns hur mycket som helst att titta på här i vårsalongen. Man kan verkligen gå runt. Vi kanske tar Ulf, vi tar den här slussen också. Vi slutar. Ja, man kan inte sluta. Men här är ju rätt roligt, för att just slussen i Stockholm, det har ju varit föremål för hur mycket snack och artiklar och demonstrationer och protester som helst. Och här får vi nu ett ganska ljuvligt förslag på slussen. Ja, det här måste man säga, det är udda förslag. Va? Det här är nog arkitekternas mardröm om det här skulle bli av. Alltså. Men varför inte? Fotbollsplan, parasoller, lite plats för sportbilar och annat. Alltså. Och en pool. Och en pool dessutom. Så att det här är, det är genren humor. Va? Det är genren, det där är roligt. Mm. Det är väldigt roligt.